Kommunstyrelseordförande Katrin Stjernfeldt-Janne, går Malmö mot bättre eller sämre tider rent ekonomiskt? Vi kan säga att vi har haft ett par år där vi har det ganska tajt ekonomiskt för att vi investerar väldigt mycket. Vi har under en lång rad av år investerat och byggt i staden. Utbyggnad av nya förskolor och skolor, men också investeringar i hamnen och så. Och det gör att vi har en situation där kostnaderna ökar. Så att det här är inga större överraskningar i år, utan vi har ett läge framöver där vi behöver kanske dra ner något lite på investeringsstandarden. Är det någonstans det behöver stramas? Så det är ju takten på utbyggnaden av de investeringar som inte måste göras för att möta befolkningsbehov. Vad det gäller förskolor och skolor så ser vi att vi kommer behöva fortsätta investera snabbt och i hög hastighet. Och sen finns det andra investeringar som vi ser att vi kanske behöver skjuta fram dem och göra dem på lite längre sikt. Så att här ser jag att det finns politiska prioriteringar att göra som blir tuffare framöver. Malmös rödgröna majoritet höjde skatten med 10 öre förra året. Mm. Är fler skattehöjningar på gång? Så jag kan säga att vi har ett tajt läge, men jag ser också att vi har möjlighet att omfördela en del pengar som vi har. Och jag hoppas också att vi får en skjuts och en bättre förutsättning ekonomiskt med en ny regering genom att arbetsmarknaden kommer igång, genom att färre människor kommer behöva försörjningsstöd. För vi ser en väldig övervältring från arbetslöshetsförsäkringen, sjukförsäkringen som är statligt finansierade till kommunsektorn idag och försörjningsstödet. Och jag hoppas att vi får en regering som tar ansvar för sin del, arbetsmarknaden, A-kassan, som gör att vi får lite